Hur länge stannar du i Sverige nu då? Till på lördag. Och då blir det? Vi skulle ju till Kanarieöarna, men vi måste nog stanna på Mallorca på vägen. Tankar, höll jag på att säga. Hur ser dagarna ut här nere? Det är tranquillo. Det är inte mycket stress nu inte. Det är lite spännande att komma ner, för att vi är väl inte helt på det klara med hur det kommer att bli, men det blir väl lite utmaningar. Men det blir framförallt, så tror jag, blir roligt helt enkelt att komma igång med vårt nya liv. Det är ju lite grann som att bli på nytt född faktiskt, när man blir släppt efter att ha suttit inspärrad i så många år. Så att det är ett nytt liv helt enkelt. Sedan i slutet av maj är Kaj Linna på fri fot i väntan på dom efter resningen i december. Och i mitten av juni blev det klart. Han har nu frikänts från alla misstankar och är äntligen en fri man. Efter att ha suttit 13 år felaktigt dömd. Tiden som fri har han spenderat här i Mallorca. Jag tänker ofta just klockslaget och dagen. Vad gör de nu? Nu är det ju som en timme 20 minuter kvar till inlåsning. Eftersom det är sommar och sådär, så det är med största sannolikhet så är det väl fotboll för de som vill och orkar. Det är ju alltid kul att kunna jobba på i en fotbollsmatch. Får man ursäkta mycket frustrationer. När Expressen träffar honom på plats på turistön är det i slutet av hans vistelse. Mallorca var till för att träffa nära och kära. Nästa stopp blir Kanarieöarna, och där ska han hitta sitt nya hem. Ja, vi har väl använt det mest till att förbereda oss på vårt nya liv på El Hierro och Kanarieöarna. Fast vi har haft lite tid och har lite semester också nu, åtminstone de senaste dagarna. Det har hänt flera gånger att det är folk som har kommit fram och gratulerat mig. Jag tror vi kör den. Kan vi få? Kedda konnetso.